Under fredagen fortsätter rättegången i Göta hovrätt mot Lisa Holms dömde mördare Nerius Belevicius. Under förmiddagen kommer man att höra Belevicius fru genom videolänk från Litauen. Tidigare har både åklagaren och målsägande biträdet krävt att förhör ska hållas på plats i Sverige med hustrun Irina Belevince, som tidigare gett Expressen tillstånd att nämna hennes namn. Man har tidigare i tingsrättsförhandlingen försökt att förhöra hustrun via telefon, men efter problem med tolkarna fick förhöret avbrytas i förtid. Under torsdagen blev det klart att hustrun inte behöver åka till Skövde för att förhöras. I en tidigare intervju säger Inger Rönnbäck, Lisa Holm, mördarens advokat, att hustrun upplevt att det finns en hotbild mot henne. Förutom hustrun ska även den pensionerade polisen Billy Bertilsson, biokemisten och DNA-experten Anne Kilgren, godsägaren Arne Jönsson och en kollega till Lisa Holm på kaféet i Blomberg förhöras.